Tack till våra företagspartner som under 2022 bidragit till vårt arbete för barns rättigheter och flickors lika villkor. Tillsammans uppnår vi mätbara resultat som bidrar till en mer rättvis, hållbar och jämställd värld. Plan International har verksamhet i över 75 länder och förra året nådde arbetet ut till mer än 50 miljoner barn. På kort sikt handlar det om att barn ska få skydd och stöd, tillgång till utbildning och kunskap om sina rättigheter. På längre sikt arbetar vi för att förändra attityder, normer och skadliga traditioner så att ingen flicka ska giftas bort eller utsättas för våld. Tack vare ert engagemang som företagspartner kan vi på Plan International växla upp arbetet ytterligare. Under 2022 var ni bland annat med och bidrog till att 2,4 miljoner flickor fick ökat politiskt inflytande, att 4,9 miljoner flickor fick tillgång till utbildning och att 5,1 miljoner flickors sexuella och reproduktiva rättigheter stärktes. Tillsammans skapar vi förändring. Tack för ert engagemang.